välkomna till ett nytt avsnitt av mig, Lili Östa. Och idag tänkte jag att vi skulle spela in, eller... vi ska faktiskt spela gitarr idag, bara så ni vet. Men det blev inget, det blev inte alls ett långt videoklipp. Men jag tänker i alla fall visa vad jag kan på gitarren. Jag ska visa vilka kod jag kan... Jag går på gitarr och trummor och sånt. Jag har inget trumset, men vi har en familjegitarr. Så jag ska visa er ingenting. Det bara låter lite. Men två ackord, eller ja, det är några stycken. Det här är ett ackord. Och det här är ett ackord. Då kan man göra så här. Vi ser en låt som jag har gjort. Jag har inte gjort den eller hittat. Eller jag har ju... Jag ska spela en låt. Ni kan försöka träna på, men den är väldigt lätt så det. Om ni vill lära er den så är det bara att ni lär er den. Och skriv i kommentaren om ni spelar en instrument eller någonting. Det är väldigt roligt att veta. Men tumme upp och prenumerera på en gång och så ses vi i nästa avsnitt.